Brandvagnen för mig är nära hem. Det är ju avspärrat så att det känns tryggt att åka där. Och det är ju lite lagom kuperat och extremt fin asfalt och trevlig omgivning. Brandvägen för mig är min före detta hemmarena. Det är spännande, lagom kuperat och emellanåt en och annan utryckning. Brandvägen, det måste ju vara Stockholms bästa rullskidparadis. Fågelkvitter, slät fin asfalt och lagom skön uppförsbacke och som man får gratis nedför tillbaka. Brandvägen är fantastisk. Det är soligt, det är perfekt asfalt och man känner lukt från skog och mark. Jag gillar Brandvägen. Det kan bli lite tjatigt, men är man några stycken så är det trevligt. Och den är trygg, bra asfalt. Den är platt och snäll. Och det värsta som kan hända är att det kommer lite ambulanser och utryckningsfordon. Men jag gillar den.